Hej och välkomna till Sundhult. Nu händer det grejer med projektet där vi flisade lite och så tidigare. Det är mycket som har varit på gång i Sundhult. En sak som vi har gjort, det är att vi har tömt den här äggmobilen, den gamla äggmobilen på den gamla flocken. Den började bli lite gammal. Man brukar säga det att efter ett års värpning, ungefär 18 månader gamla värphöns, då börjar produktionen gå ner lite. Och eftersom vi även tänker lite ekonomi i det här, så har vi valt att göra oss av med den här flocken då. Och i det här fallet så blir det en hel grönbeteshöna. Vi slaktade på ett slakteri i norra Skåne och så tar hem. Så nu kan man köpa grönbeteshöna här av oss i Sundhult. En annan sak som har gjort ser man där borta. Det var hit flisen tog vägen. Ja, ni vet den filmen som jag visade om hur vår flishugg fungerar. Den flisen som vi gjorde i ordning där har vi kört hit, släp här. Och kört hit till våra odlingar och lagt på här. Det behövs en hel del mer flis här, men det är en bra början och vi har mer flis att göra. Så det har tagit en del tid att hinna få hit den. Vi har hållit på lite med att köra väck ved och så från det stället där den här flisen var taget. Och börjat arbeta upp det som kom där till ved också. Och sen är det en massa annat som är på gång när det är skolstart och så. Mer i Sundhult, vi har haft en hel del, eller flera studiebesök och sådana grejer som har tagit lite av vår tid. Både att förbereda och att genomföra här. Det är jättekul, det är många som hör av sig och vill veta mer om vad vi gör här. Både med det regenerativa lantbruket och till exempel elbilar och elbilsladdning. Det kommer en hel del meddelanden och telefonsamtal kring just elbilsladdning. Så det märks att det är mycket på gång på den delen. Att folk börjar välja elbilen och ha tankar kring det och höra av sig till oss. Det är kul, då märker vi att vi kan inspirera. Det här det spännande sker i Sundhult just nu. Det var det området här borta som vi flisade och har haft ner träd. Vi har haft väldigt mycket att göra i Sundhult hela tiden. Som tur är så har vi kunnat ta hjälp och få ner trä. Här är elledningar här och sen så är den vägen där. Och det kändes lite bökigt att ta ner jättestora träd. Så då har vi tagit hjälp av en granne som jobbar i skogen och lejt in honom för att ta ner det. Och sen så har vi flisat upp och kört undan veden. Och nu så har vi en grävmaskin här som ska hjälpa oss att få ner ett ny avloppsanläggning. Vi renoverar och utökar lite grann. Vi har en tank ifrån Fann som är laminärt flöde. Och det betyder att man tar in flödet uppe i ena änden. Låter vattnet gå bakåt och slå mot den bakre väggen här. Bromsar på så sätt vattenflödet som strömmar sedan genom hela tanken bort till andra änden. Och i andra änden så sitter det ett T-rör då som tar vattnet ifrån botten, eller inte riktigt ner från botten men en bit ner, och släpper ut på andra sidan. Det är på det här sättet som avloppsanläggningar i kommuner, alltså större anläggningar, fungerar, där man tar in vatten på ena sidan och så bromsar man flödet så mycket så att de lätta partiklarna flyter upp till ytan och de tyngre lägger sig på botten. Och så får man då en skiktning med rent vatten i mitten. Och så löper det ut och sedan ska det till en infiltrationsbädd sedan då. Detta är en plasttank gjord av polyeten som är återvinningsbar. Det vi får tänka på det är att se till att vi har den förankrad så att den inte trycks upp av kärle och grundvatten och så. Men det ska nog bli riktigt bra det här. Man har ett hål här för att kunna slamtömma. Och den behöver inte slamtömmas. Har man en sån här stor tank till en vanlig villa så ska det räcka med att slamtömma var tredje år egentligen. Nu har vi två hushåll som kommer att ligga på den här anläggningen.
Så därför är den lite större. Så nu håller Martin på att göra i ordning här där bädden ska, den nya infiltrationsbädden ska vara. Eller ersätta den gamla och gräva ner en ny tank och ta väck det gamla. Borta i den änden så ligger själva septiktanken som vi ska lägga dit en ny där då. Och sen så går det rör fram till en fördelningsbrunn som ligger här nere. Och här kommer det då, här ligger redan en infiltrationsbädd. Men vi ska göra en ny. Den här saknar luftning vad vi kan se. Om det inte är väldigt dolt. Och sen så har det ju vuxit träd. Här har vi ett träd som är en, jag tror Bernt som fällde det sa att det var nästan 1,20 i diameter där någonstans. I alla fall på det bredaste. Så det har gått in rötter och annat här. Det har stått flera träd runt den här bädden så det har säkert gått in rötter. Kommer vi att snygga till hela ytan, hela vägen här så att vi kan hålla i ordning och klippa och göra snyggt. Så blir det en fin vy när du kommer ifrån Kärnebygd mot Sundhult här sedan. När vi har fått ner träden och gjort det stiligt. Det är på gång nu här. Tanken har kommit på plats, är i våg. Under tanken så har det lagts makadam för att dränera. Antingen kan man göra det eller så ska tanken fixeras. Och inloppet kommer att bli här sedan. Här är ett inspektionsrör för inloppet. Och här har vi där man kommer att göra slamsugningen då. Ner i tanken. Och så är det en inspektionsrör till utgående T-rör. Och sen så kommer det vara ett utlopp här som går då till infiltrationsbädden som ska vara här borta. Och väljer man då inte att ha makadam och en dränering. Det går en dränering ut här. Så behöver man förankra tanken. Men gör man så att man dränerar under. Så kan man låta det vara så. Annars så får man ha några vikter eller någonting under. För att hålla tanken så att den inte skjuter upp av kärle och så. Och grundvatten. Men ja, det här ser ut att bli jättebra. Nu har grävmaskinen stannat. Och avloppet är klart. Nedgrävt i marken med alla rör och så till slut. Så här har vi omfördelningsbrunnen. Så i botten så är det då ett lager med sand, förstärkningslager. Sen ovanpå det så är det en bit makadam
Och sen så kommer rören där vattnet läcker ut så att säga ner i infiltrationen. Och sen är det ett lager makadam ovanför också. Det var väldigt blött när Martin och Noel skulle arbeta, så det blev lite kläggigt här på åken när de skulle flytta massor. Massorna tippades här, sen så fick vi flytta dem. Bort dit där själva infiltrationsbädden är. Sen så är det täckt ovanpå det. Sen går det tre spridda rör ut så här då till luftningen där borta. Och luftningen ska man ju ha bland annat för att mikroberna som arbetar nere i bädden får syre. Det blir lite ny design här på vår kulle så vi kan komma ända ner här till kanten mot vägen. Så vi får en lite större hage faktiskt. Nu är den tanken nedgrävd där. Vi har fått en liten fin stenavslutning och vi kan dra själva hagen längre ner här än tidigare. Sen får inte våra betesdjur får inte gå på själva bädden, men vi kan göra det ganska nära. Nu kan grävmaskinen få åka hem, för nu är det klart. Får vila lite här så att det sätter sig allt det här blöta klabbet som blev när de körde massor och så. Och så får vallen komma tillbaka och här kommer det vara lite mer gräs som vi sköter om och så. Men avloppet klart, inkopplat, vi kan börja använda det. En fin slänt här som vi får hålla ordning på så att det inte växer upp träd och buskar. För det var vi lite dåliga på i den förra omgången. Men nu har vi sett till så att det blir lätt att komma bort hela vägen bort i själva infiltrationsbädden. Så att det ska bli lätt att hålla i ordning på den. Men det här blev väl jättebra. Perfekt, vi är nöjda. Så jag säger bara, vi syns i nästa video. Hej hej från Sundhult.